Mikael, en minut från och med nu. Som vi säger. Var ska man slå med batongen? På Leif G.B. Persson. På mjukdelar vid nödvärn var som helst för att undanröja hotet. Ja. Vad gör du när den omhändertagna spyr i baksätet och glömt fälla ner spyskynket? Jag spyr i framsätet för att få jämvikt. Nej, det gör du inte. Du spolar av när du kommer till garaget. Okay. Vad händer om du kallar en polis för snut? Han spyr på mig utan att fälla ner spyskynket. Nej, det händer ingenting, för det klassas inte som förolämpning. Vad rekommenderas en polis som har långt hår? Åh, nya shampoo Garnier från L'Oréal, för att han är värd det. Han är ju som ett hårnät faktiskt. Får en polis köra hur fort som helst? Ja, om man är nykter. Ja, i yrkesutövning är rätt svar, så du får ett halvt rätt för det. När är det dags för en 52? När man inte orkar dra i sig en 75. Ett halvt rätt till Mikael.